Riders, right of start. Riders, ready, watch the gate. Nu får Kullen sticka killarna och det ser ut som att det är 163 Dennis som tar en liten ledning. Men in genom första kurvan ser det ut som Edvin som går om och Edvin har en cykel in i extra böjan. Tätt följt av Felix Hjellnäs och på tredje platsen är Dennis. På tredje kurvan så har Edvin dragit åt en 3-4 cyklar. In mot den knixiga fjärde kurvan så har han fortfarande ledning före Dennis. Nej, Felix med Dennis på en tredje plats. Och ställningen kommer att stå sig in över mållinjen.